dagar. Som några av er kanske redan har hört så har vi idag fått fred i Europa. Bienvenue à Stockholm. Merci. Vet du vad Peter har för framtidsplaner? Peter! Är du rädd för konkurrens? Nej, jag hoppas bara att han förstår att det är jag som sköter restaurangen nu. Är det ni som är köksmästare i Backe? Du är 20 minuter sen. Gå in och byt om dig. Ja, köksmästare. Så sätter lite fart här nu. 200 till tvåan. Tror du, Maggan? Jag är en gammal nazist som hon säger. Eller? Han kanske har varit. Hej. Hej. Om du inte vetat vem jag var, hade det gjort någon skillnad för dig då? Jag försörjer 3 personer på Milan. Jag skulle riskera det för att... ett ligg. Djurgårdskällaren har ju förlorat kontrollen över sin checkkredit. Jag vill bara att mina barn ska bli lyckligast. Folk som får bestämma själva blir lyckliga, har jag märkt. J'ai vu quand ils t'ont tiré dessus. Mais j'ai survécu. Gustav, hur fan fick du tag så mycket pengar på bara några dagar? Jag är så satans trött på att du lägger i hur jag sköter mitt jobb. Är det något mellan dig och den där kocken? Du är borta i 5 år. Du kommer tillbaka och du tror att du kan sköta restaurangen bättre än vad Gustav kan. Men jag har väl rätt att ställa frågor för jag äger 20%. Vi har klarat oss väldigt bra utan facket i alla år. Vi ska inte ha den här kommunistskiten på Djurgårdskällaren. Jag är inte kommunist. Ni är avskedad. Försvinn. När det kommer till kritan så skiter du fullständigt i det. Vi får jättegärna bli olyckliga så länge du får bestämma. Det är inte meningen att vi ska vara ihop. Inbilla dig inte att en karriär inom restaurangen är en möjlighet för dig. Vi får väl se.